Det bästa med varje nytt nummer är att ta av plasten och lukta. Vilken doft. Internet är fett, men papperstidningar luktar så gott. Och bra innehåll är det också dessutom. Skiva, Anthrax, Melron, Witchcraft och lite annat. Men bara om du prenumererar. Som ni ser är det bara bra grejer i det här numret, precis som alla andra nummer. Här årets album, årets kultopskribenter listar årets 20 bästa album. Bland annat Marduk, Millen Collin, Graveyard. Sjukt bra plattor. Ett av min lista hör det. Tävling också för alla prenumeranter. Man kan vinna alla de här plattorna som vi omnämner i årets special. Mammas pojke, Finans Elmo.